Stå i atletisk hållning. Balansera på ett ben. Prova att skriva ditt namn, men fortsätt att vara helt stilla i överkroppen. En variant på att öka svårighetsgraden är att blunda. En bra metod för att träna sin balans och fotstabilitet är att göra övningarna på en hoprullad handduk. Ett bra tips är att du står på en hoprullad handduk samtidigt som du borstar dina tänder.